Jag trodde vi var vänner, men ja. Det är tur. Jag måste skoja lite med dig också. Nej. Jag kan inte alltid vara schysst. Det är det med Pelle alltså. Men håll käften! Vi chillade innan du kom. Sen kom du in med dina chipsduktar och ville ansikta oss. Kasper, nu fattar du varför jag aldrig vill köra tournament släng med Pelle och sånt. Men va? Ingen vill köra med dig heller! Vad är det du inte fattar? Du har sagt sådär varje gång. Va? Ja! Då kan jag ta det. För att det är sant, ingen vill fucking köra med. Så jag fattar inte varför han snackar om att han inte vill köra med dem. Svara på en fråga nu. Han ska vara glad att de ville köra med någon gång i alla fall. Är du kompetent? Bro, vi har den här ni vad ni är. Vill du... Är du kompetent att svara på min fråga? Vänta, Simon, har du ens fått spermen? Vad tror du? Han kommer lite osynligt klägg bara. Vad tror du helt själv? Alltså? Det är ett och inte svara på en fråga om hur det Simon med Downs syndrom. Alltså jag ska vara helt ärlig, men Simon. Hur många kukar har inte du haft i din mun? Jag lovar, han har säkert dickpics dagligen, för han har en dating-app som heter Free Dating-app for Gay Men. Och så har han en bild på sin röv. Nej, MSP, MSP, vet du vad MSP är? Movistar Planet, hans Movistar Planet, gubbe. Den är så sexy så att